5, 4, 3, 2, 1, kör! 120, lite krön 100. Lite krön 100. Vänster 4 plus, 200. Kort höger 5 minus 30. Vänster 4 över lyft. 120. Höger 4 plus, 120. Lite krön till lyft 50. Höger 5, 30. Vänster 4 plus över krön, öppnar 80. Höger 5 minus 150. Pass upp, vänster 6 över lyft 80. Höger 5 halvlång, nyper minus över lyft till vänster 3 plus över krön. Höger 5 halvlång, nyper minus över lyft till vänster 3 plus över krön. Förbi vägskäl 30. Och så har vi höger 5 minus över krön till vänster 2 plus sten inne nu. Vänster 2 plus sten inne där borta 80. Höger 3 plus över litet krön, King 60. Höger 3 plus till pass upp, vänster 3, ner över krön till höger 3 minus 30. Sen vänster 2 plus smalt här nu, sen vänster 2 plus smalt 30. Vänster 2 vid krön 80. Höger 4, 200. Höger 5, 80. Höger 4 plus. Till sen vänster 5 över krön, till kort höger 5 minus 30, vänster 5 minus 50, pass upp, höger 3 plus 20, höger 3 plus här borta nu 20, vänster 2. Bra start Martin, jättebra.